han åtföds. Det är ett buddhismirakel. I got the $90, man. Let's fucking bounce. Let's fucking bounce. Brrrr. Kom in. Hello. Det har aldrig hänt innan. Nej, what the fuck? Nej, på riktigt 18. Fuck, that don't happen. What? Mine! What happened? I can't beat. Yeah, we do. Yield to mapping near. Die. What? Vad är det för skor? Vad är det för skor på dig? Det stod som en fucking pingvin. Han är så jävla gay den fucking karaktären alltså. Nej, han är inte gay, han är bara riktigt fucking psykopat. Ja.